Thank you.
Thank you.
Thank you.
skrev allt. Jag jobbade som värvare i somras och då träffade man mycket spännande människor. Bland annat så träffade jag en fågelviskare som bodde utanför Järna under en gran. Och han kan härma ungefär över 100 fåglar. Och då tänkte jag att honom ska jag spela med. Och sen så åkte han till Sydamerika när jag bestämde att jag skulle göra det här projektet. Men som tur var så ville Nils och Lena och Julia vara med. Så vi är liksom andra hand... Nej, vi var med från början. Men då blev det istället att jag försökte inspireras av Fogelsson och skriva de här styckena som vi spelar här idag. Och jag är jätteglad att ni tar er igenom det med mig. Här är alltså Nils, Agnes, Lena Novak och Julia Wikman. Thank you.
Thank you.